Hej och välkomna till Fornells RC. En liten till film om, förra filmen var ju om LCD-diffarna egentligen. Jag håller på att plocka lite med min 1.7 Mojave. Jag körde inte så mycket mer än, men en del i höstas tror jag det var. Och den gick lite lurigt på slutet. Det var som att det kändes som att det var något fel med diffarna. Det liksom rullade inte lätt och det, ja, något kändes konstigt. Därför tog jag ur diffarna och kollade. Inget fel på dem. Det som jag tror är felet är att ni ser vinkeln här. Det är ju hur långt ner armen går så att säga. Det här justerar man normalt sett med något som heter droop screw som sitter här. Som sätter hur långt det går ner. Här ser ni att det är väldigt långt ner. Och jag tror att problemet egentligen inte är diffarna utan att det blir fel här. När det blir så brant vinkel. Så fram. Och på den här så var det lite märkliga droppskruvar för att det var inte som vanligt. Att man kunde skruva ner dem. Det satt en brick. Istället om man skulle skruva dem på plats. Så fram plockade jag ner och satte dit där droopskruven sitter här. Det var justerbart men det är liksom nej, det är ingen sån skruv som man normalt sett kan skruva uppifrån där. Utan enligt manualen sätter man den och sen en liten bricka under. Men det blir lite för lite avstånd här. Så jag satte istället två till brickor och den lilla. Då får man en bättre vinkel. Och det ska jag även göra bak. Och det är det som jag tror egentligen problemet var. Att det blir för brant vinkel för drivaxlarna. Och då liksom hugger de i eller vad man ska säga. Så att vi ska se, ändra det och se om det blir bättre. Här ser ni då. Normalt sett så har man en sån skruv. Då kan man ta uppifrån och skruva ner den. Då blir det ju att den reser sig mer upp så. Men på enligt manualen på den här EXP rollern så ska man då sätta skruven där och en liten bricka under. Men jag tror att det blir fel helt enkelt. Det räcker inte. Det blir för brant vinkel. Så därför så tar jag bort den här skruven. En droopskruv normalt sett kan du sätta en mejsel uppifrån och skruva den upp och ner. Nu ser ni den sitter där. Lilla brickan enligt manualen. Nu gör jag så istället att jag tar den. Men jag tar två stycken lite grövre brickor. Lägger på där. Så vi får ett litet större avstånd. Sätter så den höjer upp där. Vilket gör att den tar emot där och det blir mindre utflex på dämpare och drivaxlar. Den bärarmen kommer lite mer uppåt. Jag tror att det kan ha faktiskt det som var felet. Eller jag hoppas det i alla fall att det kändes märkligt i diffarna. För jag tog isär dem och då var det inget konstigt med dem. Så där. Det vart som det ska vara. Nu var det inga konstigheter alls. Den gick helt perfekt. Jag bara körde den på 4S nu på gatan utanför här med sådana gatdäck. Inget alls konstigt missljud eller någonting. Så jag tror att det var helt enkelt för brant vinkel ner här. Så när jag fick dit. Tyst med dig. Så. Hoppas ni ser här nu. Jag fick dit dem. Nej, ni ser inte. Men det sitter här. Den skruven där gör ju att hur mycket den flexar ut så att säga. När den kommer högre upp då blir det mer skonsam vinkel för drivaxlarna. Och då funkar det. Det var nog det som var knaset sist jag körde med den här. För jag minns att det var något som lät märkligt och den
Jag tror till och med den stannade eller vart, om det har varit överhettat någonting. Något knas vart det. Men nu körde jag på gatan ett par, ja, lite fram och tillbaka bara. Och det funkar perfekt. Och den låter inget konstigt alls. Så det kan vara ett tips att kika på. Så att det inte blir för brant vinkel. Och normalt sett så finns ju den skruven där. Och då kan man justera den här. Men på det här EXP Roller-chassit så går det ju inte. Sen om det är fel vet jag inte. Men enligt manualen så ska man ju skruva den skruven i botten med en bricka. Och då blir det för brant vinkel. Upplever jag i alla fall. Så nu funkar den igen. En av mina faktiskt favoritbilar. Så den här ska jag köra lite mer, tänkte jag nu. Och det kommer lite filmer till veckan kanske. Ha det gött. Hej!